everybody allihopa. Nu är jag och Gunilla i Askelund. Jättefint, vi är vättaren eller vad det heter. Och nu är jag så himla glassugen. Jag måste få glass, ice cream. Och jag får aldrig de här svenska smakerna. Och Gunilla sitter kvar, hon är lite sur. Så att nu följer ni lite glass till glassen. Och yeah! Jag tror att Gunilla skulle vilja ha en magnum. Jag får någonting för Gunilla. Men Gunilla! Ska du på toa? Jag stannar här. Gunilla har problem med skjortan.